jag tänkte dra lite grann om resursen allmänt, alltså fisken i skärgården. Och lite grann om det här ReFisk-projektet som jag varit projektledare för. Lite grann om öring i Stockholms skärgård. Och sen löpande om gråsälar och skarvar. Och den där figuren tycker jag visar på ett bra sätt vad vi har att arbeta med. Och den beskriver ju både vad vi har för fiskbestånd och vad vi har för utgångspunkter i förvaltningen. Och Östersjön är ju ett brackvattenhav, så det finns ju både sötvattensarter och marina arter. Och att lägga ett nät i Stockholms skärgård och få en mört och en strömming, det är liksom helt unikt. Och detsamma gäller de här ljusa områdena här i förhållande till de mörka. För att det är längs ostkustens skärgårdar så är det enskilda fiskevatten. Alltså det finns en fiskevattenägare som har ganska stort inflytande över förvaltningen av arterna. Och då gäller det framförallt de här sötvattenarterna. Totalt har vi 20 000 hektar sådana enskilda vatten i Stockholms skärgård. Där då den enskilde fiskerättsägaren har väldigt stort inflytande egentligen över hur det fiskas på deras vatten. Undantaget är ju fisket med handredskap som blev fritt 1985. Sen kontrasterar ju det då till de här arterna, framförallt de är ju marina eller anadrom som laxen. De kvoterade arterna, och där är ju förvaltningen placerad i Bryssel, och de ingår i den gemensamma fiskeripolitiken. I skärgårdsområdet så möts ju det här, och det är ju inte så konstigt att det blir trassligt med förvaltningen av arterna och vem som egentligen har ansvaret för det här. Det är inte helt lätt alla gånger. Och får jag bara fråga, hur långt sträcker sig? Det är från Nynäshamn eller Torö söder upp till... I Stockholms skärgård? Ja. Det sträcker sig från gränsen upp till Östhammars kommun. Alltså norra gränsen är i Norrtälje. Norra Norrtälje, ja. In mot Östhammar. Och sen går ju Stockholms skärgård ner till de med Södertälje, alltså gränsen till Trosa. Ja. Trosa ligger i Södermanland och Östhammar ligger i... Mm. Men de här enskilda fiskevattnen, de är ju, där är det exakt samma förutsättningar från Östhammars kommun och ner till södra Kalmarsund. Där är enskild rätt lika stark och frifiskerätten är på samma sätt. Inte på Gotland då, där har man ju frifiskerätt med nät. Går vi norr om Östhammars kommun så är det ju frifiskerätt med nät hela vägen in till kusten. På samma sätt som man fiskar med handredskap här får man fiska med nät där. Sen är det ju allmänt känt då att de här sötvattensarterna, abborre, gädda med flera, de har minskat i väldigt hög utsträckning, och det började ju redan i början av 90-talet kan man säga då. Nere i Kalmarsund upptäckte man det först, och sen har det gjorts massa studier på det, och idag vet vi att i det röda området där förökas inte gädda, abborre, mört med flera, utan det vi kallar för rekrytering inom fiskeribiologin, alltså från en vuxen lekfisk till att det blir en rekryt, som liksom, en fisk som blir en fisk. Det har helt upphört i det här röda området. I det här gröna området, där fungerar det, men det finns ju nedgångar där också som beror på alla möjliga olika faktorer. Men där fungerar det i alla fall leken och det blir ungar. Men i det här röda området, där är det ju en större påverkan. Och det är ju då områden öppen kust, och vi tror ju numera då att det handlar om de här brack. Vattenlekarna, alltså gäddan lekte ju för ute i skärgårdarna i björkskär till exempel, eller massa, eller, och i den typen av miljö så funkar det inte längre, och vi vet inte vad det beror på, men vi tror ju att det kopplar till öppet hav på något sätt. De här siffrorna, är det från 2005 eller? Ja, det är från 2005. Men det har inte blivit, alltså den här situationen är ungefär likadant. Det har ju inte blivit sämre, utan det är ju... Ja, alltså i det här röda området det är lika rött. Och i det här gröna området där finns det ju fisk. Även om det är nedgångarna med, jag kommer till det. Sen det vi vet idag också om de här arterna som inte är så jättegammal kunskap. Det är att mängden vuxen fisk
står i direkt korrelation till hur mycket lekplatser det finns. Det har vi ju känt till länge när det gäller öring och lax. Att det är liksom lekhabitatet i en laxälv som bestämmer hur mycket laxsmolt som kan produceras. Det är areastyrt. Och det vet vi idag att det är i skärgårdsområdet också. Och det är ju studier av framförallt av SLU, Kustlab, Sundblad, Göran och Bergström och Alfred Sandström med flera som har modellerat med olika kunskaper vi har då om fisk, vad olika arter har för behov av att för lek då. Och sen finns det då en relation till, mellan de här ytornas storlek och till hur mycket vuxen fisk det finns då. Och när det gäller då gädda till exempel så är det ju såna här skyddade områden, alltså det är de här gröna områdena. Som är, det är lämpliga lekområden för gädda. Och mängden vuxen gädda då står i direkt liksom, relation till hur mycket sådana här områden det finns. Och uppväxtområdena för vuxen fisk, de är ju i princip obegränsade i ett område som Stockholms skär. Det kan ju växa upp vuxen gädda liksom överallt. Mat finns och så vidare. Utan det är lekområdena är en begränsande faktor. Sen när det gäller det här med förvaltning då. Jag har jobbat på länsstyrelsen 1999 och varit länsfiskkonsulent sedan 2001. Och har ju hela tiden då försökt att, så länge jag har jobbat med det här, samverka med fiskets intressen så mycket det går. Och har ju hela tiden försökt styrt fisket mot ett, dels ett hållbart och vad ska jag säga, lönsamt kustfiske. Och då har jag drivit de här projekten i Stockholms fiskmarknad till exempel då. De har ju numera landat i att det finns en auktion i Stockholm. Och mycket av det har baserats på så här EU-stöd. Där vi har med olika strategier jobbat med diverse olika projekt. Och den senaste som jag hade som var direkt kopplat till fisket, det var den som var för perioden 2009-2013 och då var Thomas sekreterare för det och skrev den här. Och då bildades det här Fiskefrämjandet Stockholms skärgård då, som är en sammanslutning av sportfiskarna, fiskevattenägarna, yrkesfisket, Stockholms stad, skärgårdsstiftelsen och, vad fan är det där, mitt i SOFF då. Och SOFF är ju resultatet av det här regeringsuppdraget som var 2007, om ni var med någon minns det. Alltså då hade ju länsstyrelserna i uppdrag att försöka jobba för att utveckla fisketuristnäringen. Och då såg jag att det saknade, det fanns liksom ingen organisation. Så då kallade jag alla jag kände och eller visste att vilka det var hit då till länsstyrelsen. Då var vi på Hantverkagatan. Och då bildades ju den här organisationen. Som jag också då har varit en del då genom Björn i Fiskefrämjandet och jobbat med den där strategin. Och en del av det här då, som var då före egentligen SOFFs bildande, det var ju att vid en av de här möjliga konferenserna, Matte Johansson var med, jag tror Fredda var med också då. Det var den där som jag hade på möjliga 2003. Så frågade jag organisationerna som fanns var där då, vad de tyckte att länsstyrelsen skulle jobba med för någonting för att få en bättre förvaltning av fiskbestånden. Och då tyckte de att fredningsområden för fisk, det var någonting som länsstyrelsen skulle jobba med och det satte jag igång med då. Och ställde motfrågor då till organisationerna att vilka områden tycker ni själva är lämpliga som fredningsområden för fisk. Och det kan man säga illustreras av de här kartorna, så det är ja, typ skärgårdsstiftelsen, fiskevattenägarna, sportfiskarna, Stockholms stad. Och sen på den tiden hade vi
inventeringar och sådär också då som vi vägde de här förslagen mot och så följde ut ett antal. Till att börja med så vart det 17 tror jag. Och sen så tillkom det några 2005. Så idag har vi 27 stycken föreningsområden i Stockholms skärgård med totalt fiskeförbud under perioden 1 april till 15 juni. Sen det här ReFisk, det ReTrout-projektet, det baserades från början på någonting som heter vattendirektivet. För då har alla länder som är med i EU-förbundet säger att alla vatten i EU då ska uppfylla något som heter god ekologisk status. Och då var Håkans idé att titta på hur man jobbar runt Östersjön för att liksom synka ihop vad som är god ekologisk status i olika EU-länder. Det finns ett liknande liknande lagstiftning ska jag säga när det gäller havet, alltså en havsmiljöstrategi. Och då ska alla länder i EU se till så att alla hav då når en god havsmiljö, god ekologisk status i havet. Och vi ska jobba med det. Och då har Havs- och vattenmyndigheten är ju ansvarig för det, då har de tagit fram en rapport med olika åtgärder hur man ska uppfylla det där, ett åtgärdsprogram för havsmiljön. Och då har man, som sagt, det är jättemånga olika åtgärder som man har föreslagit, men några av dem då, det är bland annat att man ska göra fiskebestämmelser som syftar till att minska fisketrycket på kustlevande bestånd innanför trålgränsen som behöver stärkt skydd, men som kan fiskas till viss del. Samt utreda vad ytterligare fredningsområden bör inrättas i kustområdena samt inrätta sådana områden. Och när jag såg det här då, så kände jag att med den liksom erfarenhet som Länsstyrelsen i Stockholm har av sånt här arbete så tyckte jag att Länsstyrelsen i Stockholm var lämpad att göra det här. Så då ansökte jag pengar från HAB då till det här ReFisk-projektet som då vars målsättning att ta fram ett underlag för reviderade fiskeregler från början var det Gävleborg och ner till Östergötland. Idag är det området från Östhammars kommun och ner till länsgränsen mot Kalmar. Och i det här projektet så deltar jag de berörda länen då såklart, men sen är det Havs- och vattenmyndigheten, Kustlab, två institutioner vid Stockholms universitet, ett universitet i Holland och en väldigt stor del av den här budgeten har gått till att utvärdera de här fredningsområdena som avsattes fram till 2005. Och här står det då ett färdigt förslag 2019, har jag redan ändrat på det. Det skulle ha stått ett färdigt förslag 2018, det var målsättningen, men jag återkommer till det. Vi gjorde då en omfattande utvärdering av fredningsområdena då våren 2017 och det alltså tittade vi på mängden vuxen gädda eftersom gädda är en av målarterna med hela det här. Men sen de här Stockholms universitet och universitetet där i Holland och kustlaboratoriet, de deltog i att göra en total utvärdering över hela ekologin i de här vikarna. Så vi tittade på all annan fisk med provfiskenät. Vi tittade på växter och vi tittade på djurplankton, växtplankton och bottendjur. Och det här universitetet i Holland, de hade en doktorand som gjorde ett väldigt roligt experiment där hon limmade fast levande gammaridor, sådana här stora, med snabblim på en jättetunn nylonlina som var fäst på en plaststav. Så då satt hon ut så när var 10 meter i vikarna och snorklade sedan runt och tittade hur snabbt de där blev uppätna.
Och det var ju för att ge svar på den här frågan, för det här är ju någonting som ni har liksom kommit i kontakt med, att liksom hur fiskbestånden ser ut påverkar hur hela ekosystemet fungerar. Och man brukar prata om rovfiskens roll då i ekosystemet, den är väldigt viktig. Så ni illustreras av de här bollarna här. Och gädda då, om det är mycket gädda, stor boll, då blir det lite småfisk i det här fallet då illustrerat av en spigg. Då blir det mycket såna här gammarider då som hon har på att limma fast på de här linorna. Och då äter de upp såna här ettåriga alger, såna här grönslick och brunslick och sånt. Och då blir miljön liksom fin. Finns det lite rovfisk, då blir det mycket småfisk, då blir det lite såna där. Och så blir det väldigt mycket grönslick då. Det är något som vi kallar för spiggvikar. Alltså att som det ser ut till exempel i vissa utskärgårdsområden då, där det är väldigt liksom kladdigt i vikarna och där det i princip den enda fisk man ser, det är spigg på sommaren. Kan man lämna paralleller med yrkesfisket också? För, alltså, det finns storspiggen i, ja det vet ni som troll och lax, den har ju sin logiska fas, en utsjöfas också. Där har man ju märkt, om man tittar på vilka, vad de käkade, så käkar de precis samma sådana djurplankton som både skarpsill och lite mindre strömming gör. Men skarpsill och strömming, de fiskar man ju hårt. Liksom. Man precis så hårt hela tiden så att bestånden ska klara sig, eller som produceras som mest egentligen. Men man fiskar ju inte storspiggen, så att man tar bort dess konkurrenter. Så det kan ju också, det är bara en hypotes, men att de åren när det verkligen exploderar, det är ju klart att den gynnas av att man hela tiden tar bort de konkurrenterna. När det gäller de här studierna då, som vi satsar enorma, eller inte enorma, men satsar ganska mycket pengar och jobb på, så fick vi inte fram någonting. Det visade, det fanns ingen skillnad mellan fredningsområdena och referensområdena, utan det var bara, ja det syntes verkligen ingen skillnad. Däremot då, när det gällde undersökningarna på vuxen gädda, då gjorde vi den med handredskap, alltså med kastspö, enligt en metod som vi har utvecklat inom ramen för det här projektet då. Och lite i samarbete med Linnéuniversitetet i Kalmar också. Där vi då fiskar de här vikarna vid två olika tillfällen. Alltså vi har fredningsområde och så har vi utpekat då ett referensområde som där vi har försökt välja då lika bra lekvikar i samma skärgårdsområden men där det inte då är fiskeförbud såklart, som har fått utgöra referens. Och de där fredningsområdena har vi valt då plockat fredningsområden från södra skärgården till norra skärgården, från innerskärgård, mellanskärgård och ytterskärgård. Och sen parat då med referensvikar som man utifrån liksom de kunskaper vi har när det gäller sådana här modellerade underlag och sånt som jag snackade om alldeles nyss ska vara lika bra. Sen fiskar vi dem förmiddag, eftermiddag vid ett tillfälle, ett båtteam. Och sen efter minst en vecka så kom det tillbaka ett nytt båtteam och fiskade samma vikar förmiddag, eftermiddag, varvat så att säga. Så att varje vik blev fiskad då vid fyra olika tillfällen och vi under fyra timmar kan man säga. Och eftersom vi då förde liksom statistik över hur mycket vi fiskade så är det ju möjligt då att räkna på fångst per spötimme. Och om man då jämför, kan ta den här nedre här först då, då är det fångst i antal då per spötimme. Och tittar man på fredningsområdena så fick vi ungefär en gädda i timmen i de fredade områdena. Medan vi i referensområdena fick ungefär 0,4 gädda per spötimme. Och i kilo så fick vi ungefär 2 kilo gädda i fredningsområdena och runt 8 hekto
i referensområdet. Och ni som har mycket kunskap om skärgården kan ju se här vilka vikar det var. Och den invändning som är relevant, det är ju att ja, men de här referensvikarna, de är ju inte lika bra. Tog man hänsyn till väder och sånt också? För det verkar ju det på fisket. Ja, alltså vi fiskar ju, om man tar då till exempel, vi kan ta som ett exempel. Vad ska vi ta? Om vi tar, här är Lennartviken, Askviken med Gåla då till exempel. Det känner ni till vilka vikar. Så fiskade Team Tobbe då, det var jag och Tobbe Fränstam. Fiskade förmiddag. Den 8 april. Och eftermiddag i Askviken 9 april. Och sen vice versa då. Dagen efter Askviken. Lennartvik. 4 timmar i varje. Totalt 8 båt och 8 spötimmar. Sen då den 18-19 april, då kom Team Andy, Team Mothugget kan man säga, dit och körde viset likadant. Och då fyllde vi i alla så här omvärldsfaktorer. Vad det var för vattentemp, lufttemp, vattenfärg, vindriktning, vindstyrka, molnighet, nederbörd. Samt även lite andra omvärldsgrejer, hur många sälar man såg, hur många skarvar man såg, hur många andra fiskar man såg. Och preliminärt så kan man inte se något direkt sådär. Det kan man visst i och för sig. Om ni minns påsken 2017. Så var det ju ett kallras utan dess like. Mm. Och några av de här undersökningarna låg då. Och då nappade det ju inte. Men jag skulle vilja påstå att den här metoden. Den funkar bra för att titta på mängden vuxen gädda. Och vi kommer tillsammans med Linnéuniversitetet. De har gjort uppföljningar på så här gäddvåtmarker med spö. Att vi kommer att försöka utveckla den. Och jag säger förlängningen, så jag vid det här på ett metodiskt sätt så kommer det bli mycket, mycket lättare också att använda sportfiskedata som underlag för förvaltningen. Och där kommer ju eran roll jätteviktig. Hur man till exempel på något systematiskt sätt kan använda eran data som underlag för förvaltningen. Så jag står för de här siffrorna att föreningsområden, det har effekt på mängden vuxen gädda, det vill säga att föreningsområden är bra. Något som var väldigt alarmerande med de här undersökningarna, nu har jag bara 2017 års data med här. Vi fick 658 gädda totalt, 3 stycken över metern. Medellängd på knappt 65 cm. Och då var det alltså fiske i fredade områden i april. Och det var ju inte, det var ju liksom inga duvor, det var inte ni, men det var ändå inga duvungar som fiskade. Alltså det är ju katastrofalt dåligt. Har ni någon teori om varför liksom? Ja, jag kommer till det. Det här är motsvarande data från Vänern, eller motsvarande, det är spöfiskedata från Vänern där. Det är inte insamlat på samma sätt, men det är ju en helt annan storleksfördelning. Alltså med medellängd på 78 cm och det är någonstans 6-7% i alla fall som är över metern och det finns fiskar upp till 120 cm. Och jag är ganska övertygad nu att gråsälen är en väldigt viktig aktör i det här. Alltså i alla vikar med något sån här klart vatten så hittar man ju halvätna gäddor liksom, i varenda vik. Och man får känslan av att det företrädesvis då är honor, alltså det vill säga de stora exemplarerna som lockas och att det är rommen då naturligtvis som är väldigt attraktiv.
Och gråsälstammen, den har ju ökat väldigt mycket under senare år. Man kan räkna med att idag är ungefär 45 000 gråsälar i Östersjön. Och de där behöver ju mat. Det här är från en uppsats som publicerades i våras av Sture Hansson och Bergström. Så det är aktuellt den sista, det var 100 000 sälar? Ja, men det är alla arter. Okay. Det var både vikare, knubbsäl och gråsäl. Det är gråsälen som vi har problem. Vikaren finns ju mest uppe i Norrbotten och knubbsälen i USA och västkust. Men lägger man ihop dem så är det 100 000. Men det är ju gråsälen som är våra bekymmer. Och det här är då den här uppsatsen som kom i våras. Då har man samlat all data över fritidsfiske, all data över yrkesfiske samt all data över alla fiskätande predatorer. Och då är det inte bara skarvar och gråsäver, utan det är lommar, dopping, skrak, ja, alla som äter fisk. Och så har man tagit in statistik så gott det går på hur många de är och sen hur mycket de äter. Och sen har man helt enkelt bara räknat hur mycket fisk liksom, som går åt till respektive kategori. Och det där har man gjort då via så här ICES-rutor, alltså internationella havsforskningsrådet, har ju delat in världshaven i såna här rutor. Och då tillhör Stockholms skärgård i huvudsak ruta 27. Och den här bilden, det är ruta 27. Och då tar fritidsfisket, vilket idag i princip bara är sportfiske, ungefär 80 ton. Yrkesfisket tar knappt 50 ton. Skarvarna tar närmare 4000 ton och gråsälarna tar ungefär 1000 ton. Så att när det gäller abborrar, där står ju skarven för den absolut merparten av uttaget i fisk. Och sen när det gäller gråsäl och jadda, så är ju gråsälen tar ju mer än det samlade fisket när det gäller jadda. Och där kan man ju också notera att fritidsfisket är otroligt mycket större än vad yrkesfisket är efter jadda. Slås det inte sådär mycket jadda? Mm. Det här är den skattade dödligheten. De här siffrorna är jättesvajiga. Alltså, det är väldigt mycket uppskattningar hit och dit. Så man ska, jag tror att man ska inte liksom stirra sig blind exakt på vad det som står på den här axeln. Liksom. Däremot förhåller den. Nu har det hänt ganska mycket med det här ReFisk-projektet senaste två veckorna kan man säga. Jag hade i min egen projektplan och min egen ambition så skulle jag ha levererat ett färdigt underlag till Havs- och vattenmyndigheten per den 1 december 2018, då alltså i år. Det kommer inte att bli så. Utan efter ett möte vi hade mellan länen och Havs- och vattenmyndigheten förra veckan, då har vi bestämt att skjuta på det här i ungefär ett år. Anledningen till det är bland annat för att Östergötland och Sörmland, de har inte levererat sina underlag till mig i tid, så att jag kommer inte ha något att sammanställa. Men jag tycker samtidigt att det är väldigt skönt att det blev så, för jag känner också att det som vi har gjort här i Stockholm, det har inte jag förankrat i fisket tillräckligt bra. Det är för dåligt förankrat. Och det är för dåliga förslag också. Och det har jag ingen annan att skylla på än mig själv. Utan det är bara att göra rätt då. Och då avser jag egentligen hela förslaget då. Det vi vet är att de reviderade fiskereglerna kommer att vara från Östhammars kommun och till och med länsgränsen till Kalmar. Och det jag vet också är att vi kommer att ändra på fredningsområdena för öring, men det behöver vi inte dividera om. Och mot bakgrund av de här resultaten vi har, så kommer förslaget att innebära
fler fredningsområden för gädda med flera arter. Men bland annat där, i det arbetet då, som jag tar ett nytag på nu kan man säga, så vill jag ha input från er på ett mycket bättre sätt än vad jag har gjort hittills då. Kommer Mälaren ta oss med? Nej, det här gäller bara kust. Varför gör man inte på Mälaren också? Man, det är ju jag det här, så här. Jag kommer lite grann till det här. Men det kommer ju att införas en bag limit på gös. Och den ska vi diskutera, och det finns även då ett skarpt förslag på ett fönsteruttag på gös för 5-6 cm. Men hela det här liksom paketet, det ska vi ta ett omtag på. Vi skulle ha haft ett möte imorgon kväll. Där vi skulle ha diskuterat de här, och då var det ju det skarpa förslaget som jag drog på förra den här workshopen, som inte alls föll i någon god jord överhuvudtaget. Men jag kommer istället att kalla till ett möte i december där vi liksom lägger upp hur vi ska göra det här. Och frågan är ju också liksom hur vi ska organisera det hela, om man backar till de här jätteröriga med alla logotyper. Alltså man skulle kunna tänka sig att länsstyrelsen i huvudsak har sina liksom samrådsprocesser med fiskefrämjandet då, och att det är Björn i huvudsak då som liksom har ansvaret att inhämta synpunkter från er, alltså från organisation, och återkopplar i det då. För där sitter ju liksom Sportfiskarna, Stockholms stad, Fiskareförbundet och med flera liksom organisationer med, så får vi liksom baka ihop det där. Men det är inte, med det är det inte sagt att inte jag också kan ha möten med er. Det liksom utesluter inte det här. Ena utesluter inte det andra. Det som har blivit tokigt nu, det är att jag har haft liksom samråd med organisationerna var för sig för mycket. Och då blir det inte bra. Det är bättre om liksom organisationerna får även prata med varandra. Så det är väl det upplägget det lutar åt nu, att det får bli liksom fiskefrämjandet som är liksom länsstyrelsens samrådspart, och så får de representanter som sitter där liksom förankras hemma i sin organisation. Så låter det som ett sätt att jobba. Det du säger nu. Lite grann har vi faktiskt gjort det i SOF när vi faktiskt styrelsen tog fram förslag på någon form av bärgliv. Ja. Parterna, bara för att ta det här med liksom upptag och sånt där. Vad vi gick ut med som rekommendationer någonstans. Vi sammanställde olika guiders förslag på hur många gäddor, abborrar, gösar, havsöringar och på sätt kan låta våra kunder ta upp. Men när du säger ta upp, menar du avliva eller fånga? Avliva. Alla leker ju med fisken, det är det på. Men någonstans är det så att alla slår ihjäl en annan fyra åt våra kunder. Man ska ju slå ihjäl fisk. Absolut. Och där tog vi fram en bergling någonstans. Men jag tror, Henrik, du skulle egentligen gå ut med till oss och till alla de här olika samarbetspartnerna med det här vill vi ha in, att ni går in och tar medlemmarnas synpunkter på. Ja, men det är det jag menar. Så att Björn kan företräda verkligen. Ja. Att vi till årsmötet i vår har faktiskt de som kommer dit. Ja. Att det här kommer SOF lägga fram från oss guider som ett förslag. Så kanske det faller alla i. Men att det finns någon form av både bag limit och regler för. Ja, precis. Då har du liksom sommar, hösten på det och så vidare. För att jag tror att vi måste bara tänka på det nu. Ja. Den deadline som jag har nu då, eller som vi bestämde förra veckan, det är att Östergötland och Sörmland, det de ska komma in med förslag, det är ju framförallt och fredningsområdet.
de andra grejerna, de jämkar vi ihop ändå. Och där ska de leverera ett underlag till mig den 15 september 2019. Och jag ska leverera mitt förslag om reviderade fiskregler till hav sista oktober 2019. Så att det är den tiden som var på. Så man kan säga att det är fram till 15 september. Sen måste jag ha möjlighet att liksom samla. Vi kommer inte kunna samla ihop oss efter mars. Liksom. Mm. Utan det handlar ju om att någonstans att vi går till styrelsen i SOF som på något sätt bjuder in medlemmarna till ett underlagsmöte liksom för de här grejerna så att du har det innan säsongen drar igång. För sen kommer Bära, Mård och Stefan och Hasse vara ute på sjön. Ja, eller om ni kan som organisation utse en person liksom, som kan bli, jag vet inte. Men jag tänker börja så här. Det var länge sedan vi hade något möte med det här fiskefrämjandet i Stockholms skärgård. Men jag tänkte att kalla till ett sånt möte i december. Och så utifrån det liksom, sätta upp någon sorts arbetssätt och tidplan. Så att det kommer bli lite upp till Björn också att göra det här på ett bra sätt. För jag kan ju inte samråda med alla, det funkar liksom. Nej, det går inte. När det gäller Mälaren då, så det här projektet, även om det misslyckades lite här nu på slutet, så har det ändå gått ganska bra. Så jag har fått en, liksom en förlängning, nya pengar för ReFisk 2.0. Och då kommer vi att ta fram förvaltningsplaner inom ramen för det. Så vi kommer att anställa en kille från 1 januari 2019 som heter Alfred Sandström som har jobbat med förvaltningsplanen för Vättern i många år. Och han ska då ta fram en plan för Hjälmaren, en plan för Mälaren och en plan för Stockholms skärgård. Och de här kommer ju liksom att jacka i varandra. Han kommer jobba 2 år. Så då är vi typ i 1920 och den kommer ju gälla i 5 år har vi tänkt. Så det blir 2021-2026. Och då kommer ju då Mälaren med och då och tittar på regler där också. Mm. Kommer SOF att bli informerad om? Ja. Nu kommer det kommer bli så himla mycket möten så jag bara helt mörkrad. För det här, alltså att ta fram den här förvaltningsplanen, det ska ju göras i samverkan med fiskets organisationer också. Så där måste ju också SOF liksom, vara involverad som organisation. Och vara med och ta fram de här. Och då är ju en för Hjalmar, en för Mälaren och en för Stockholms skärgård. Ja, men det är bra, därför att när det gäller gäddfisket på Mälaren så är jag bara grovt så uppskattar jag att gäddfisket är ju kanske bara 50% idag, vad det var för bara 5-6 år sedan. Ja. Och det har till stor del med ett enormt ökat fisketryck. Ja. Mm. Ja, det finns ju. I takt med att skärgården är så dåligt. Ja, ja. Ja, men och fisket har ju effekt liksom. Ja, jättebra fredag. Mycket fredningar. Ja, jag tror jag hoppar över det där. Jag ska ta det där tänkte jag för några 5 minuter. Ja. Alltså skarv då. Gråsälen är ju ett kapitel för sig som har stor påverkan. Och där har inte länsstyrelsen har ju ingen möjlighet att påverka egentligen förvaltningen av sälarna. Utan det sker på en helt annan nivå. Men jag tror att det kommer att komma ett beslut om licensjakt på gråsäl inom inte allt för lång tid. Det är vad jag tror. Men det är årsförutse, men jag tror det. Däremot skarven då, där har ju länsstyrelsen 100% av ansvaret för förvaltningen. Det är vi som fattar beslut om skyddsjakt på skarv. Och där har vi en utveckling från 1994, då var det en koloni ute på Grän. Den ökade jag något alldeles otroligt fram till 2006. Där det fanns 1 antal kolonier. Ja, just det. Det är ingen nummer där, men det fanns då 26 kolonier vill jag minnas. Och det var då lite drygt 6000 bon. Och det är det vi räknar. Och det här är mer eller mindre unik statistik som vi har och det är jättebra att vi har den.
en årlig räkning av mängden skarv. Och idag så har vi någonstans 6,500 bon i skärgården fördelat på något färre kolonier, jag tror det är 17 kolonier nu. Så det har ju skett lite förändringar. Och årets skyddsjaktbeslut då, det omfattar ju faktiskt 1700 fåglar. Och jag tycker att det här beslutet... Jägare då, eller? Ja. Vi tar jägare. Nej, 1700 totalt. Men... Skulle det vara bra? Ja, fast de där ska skjutas först och främst. Ja. Och där har jag ju lyckats åstadkomma ett samarbete kan man säga då mellan de här sjöfågeljaktsföreningarna och fisket. Så att det betas av ganska bra det där faktiskt. Jag har inte dagsnoteringen faktiskt, men det är, jag tror det är uppåt 500 skjutna. Hur många individer är det på de här antal bona? Ja, alltså det beror ju lite helt på hur man räknar det där. Men man brukar säga, alltså när de häckar, då är det ju två föräldrafåglar. Så då kan man ju säga 6000 bon, vi säger 5000 bon för att göra det lätt. Och då är det för till och med 10000 fåglar, för det är en av en hona. Sen får vi dem ett par, tre ungar. Men dödligheten är väldigt hög, så att det överlever typ en per, inte ens en per bot, eller en per vartann, ett och ett halvt bot så att säga. Och sen finns ju icke-häckande ungfågel också. Så att om man säger från början av juli till sista september, då kan man ta antalet bon gånger 5. Så många fåglar under den perioden. Så att 5000 bon, 25000 fåglar, 6000 bon, 30000. Som är flygga och födelsök. Men så minskar det ju när de drar härifrån och sen, ja. Det är väl det vanligaste. Då inte alla som bor på Mälaren eller andra ställen. Nej, men det här är ju de som häckar i Stockholms skärgård. Ja, just det. Ja, just det. Vi räknar inte Mälaren. Jo, vi räknar i Mälaren också. Henrik, finns det någon väglimit där för jägarna per... Alltså det är uppdelat i olika delar det här. Så att det är både vid redskap... Det är utsättningsplatser av fisk, det är ju de här kopplat till de här fredningsområdena. Men sen har vi även ett då som vi kallar för skydd av abborre. Och det är ju bland annat mot bakgrund av de andra som jag visade. Och den är ingen berglimit. Utan där är det helt mycket den enskilde jägaren och jakträttsinnehavaren att ligga i så gott det går. Och inom ramen för det... Det låter som vi skulle behöva ha 1700 fåglar och det är inom ramen för det är det 1000 fåglar som skjuts. Ja, exakt. Det är 1000 som får skjutas inom ramen för det. Hur många har skjutits då, vet man det? Ja, det var det jag sa alldeles nyss. Vi har en bra rapportering. Det är någonstans mellan 400 och 500. Och jag vill ju att de ska inte skjuta alla liksom, till att börja med, utan att det är spart lite i våren. Man får även jaga liksom fram till sista mars. Ja. Ja, sen det som har hänt i övrigt när det gäller skarv, så är det här vår nya landshövding, Sven-Erik Österberg, som är ganska fiskeintresserad. Så precis när han var nytillträdd så var sportfiskemässan. Så då ville han vara med där och bland annat bli uppdaterad på det här Trout-projektet, men även, ja, titta där så. Och då gick jag ju runt med honom där och då hade jag redan på förhand då plockat ut att vi går till Micke Puhakka, vi går till Freddan, Thomas och Per i Agmonten, Trumman och tänkte jag Sissi också, hur roligt med en tjej sådär. Och att vi gick till de där personerna ju dels för att det är kunniga bra folk, men även att de bara skulle prata om skarv och sälar. Och det gjorde de ju också. Så när det tog bara någon timme så här, vad är det? Vi måste ha en förvaltningsplan för skarv. För då beslutade han där och då. Så att det håller vi på med också nu då. Så att
Det har precis påbörjat och det ska vara klart då i december 2019. Och en sån där, det, förhoppningsvis så blir det ju bra. Det blir ju utgångspunkten. Men det behöver ju inte bli. Det kan ju bli dåligt. Alltså. Men förhoppningsvis så blir det en bra förvaltningsplan och utgångspunkt för mig det är ju att den liksom ska vara liksom kvantifierbar. Hur många skarvar ska det vara egentligen? Och vilken påverkan på fiskbeståndet ska vi ha? Så det är det man ska... Men Henrik, i somras kör du JAS på skogsbränderna där. Ja. Där har du bieffekt. Precis. Som man inte säger kanske. Jo. Ja. Nu är frågan kvart om sju. Jag hade lite grann en öring också. Fortsätt, det är utsättningsgrejen. Ja, utsättningsgrejen, just det. Jag tänkte prata lite grann om öring också då. Och som jag sa tidigare då, så är det ju gammal kunskap att det är lekmiljöerna i vattendrag som bestämmer hur mycket öring det blir och många smolt det blir. Och det är ju väldigt bra illustrerat av den där bilden som kommer från fiskevårdens ABC från, jag vet inte när den där är, det nog 72 år och sådär. Och här är då en ganska slät botten, få fiskar. Här är mycket struktur med grenar och träd och stenar och grejer. Mycket ståndplatser, så då blir det mer fisk. Och i Stockholm, där vet vi att i ett bra vattendrag med bra förutsättningar, där har vi 80 stycken öringungar per 100 kvadratmeter. Och då ger det en smoltproduktion på mellan 0,1 och 0,3 smolt per kvadratmeter. Och så här ser ju liksom ett optimalt havsöringshabitat, eller en optimal lek- och uppväxtmiljö för havsöring ut. Det här är vid Nedströms Norga Kvarn i Kaggamraån, där jag har på och jobbat sedan tidigt 90-tal. Och det är länets finaste miljö. Om man tittar på mängden sådana här miljöer då, i Stockholms län, så 1970 så fanns det ungefär 40 000 kvadratmeter, för då var det mycket mer dammar och mycket mer förstört än vad det är idag. 2015 så fanns det ungefär 90 000 så här kvadratmeter, såna här och liknande miljöer. Och vi tar med alla åtgärder som överhuvudtaget bara går, så kan vi typ 2030 då ha 120 000 kvadratmeter såna här miljöer. Och det är det som begränsar hur mycket öring det blir. Och sen man är omvänt till smoltproduktion liksom, så vad hade vi i bästa fall då någonstans 5 000 1975, någonstans 15 000 1990 och någonstans 25 000 idag, alltså 2010 idag. Och vi tar med alla fiskvårdsidéer i alla vattendrag, liksom whatsoever, så kan vi komma upp i 35 000 smolt som absolut mest. Och det där kan vi bland annat basera på data från Ovaån, som ni alla kanske känner till. Där vi har data på smoltutvandring sedan 30-talet. Vi har årliga data på elfiske, vi har årliga data på smoltutvandring och vi har årliga data på även lekfiskuppvandring. Och där är det ju så också, som jag kan vara, det är lite kuriosa, men det är ändå intressant. Som ytterligare liksom visar att det är arian lekmiljöer som är liksom bestämmer hur mycket vilda smolt som kan produceras. Det är det att det finns ett optimum hur mycket rom, hur mycket ägg som läggs per arienhet också. Blir det för mycket rom i en sån här havsöringsmiljö, då minskar produktionen av smolt som en effekt av konkurrens mellan öringungarna. Då blir vinterdöd
dödligheten hög första året, så då minskar produktionen av öring. Så i Åvån då, där finns det och det är uträknat sedan länge då, där finns det ett optimum som säger att 50 honor på 3 kilo, det är optimalt för smoltproduktionen. Kommer upp fler, då minskar produktionen. Och det här, och det räcker ju inte till för det fiske vi vill ha på långa vägar. Hade vi bara haft det här så hade vi, det hade varit bara några enstaka dårar som man hållit på med havsöringsfiske. Man hade fått en, två per säsong och man hade fiskat varje helg. Utan det är ju mångt och mycket det här som se till så att vi har ett fiske, det vill säga utsättningen av öring då, som har pågått i liksom en större. I Stockholms ström har vi satt ut öring sedan 1973, men i någon lite större skala så har det pågått sedan 1989 kan man säga. Och det tog ju ordentlig fart då i början av 90-talet. Och det har satts, i nu för tiden så utplanteras någonstans ja, mellan 90 och 110 000 havsöringsmål per år då, som man kan relatera till naturliga på 2025. Och anledningen till att det ökade så där himla mycket då i början av 90-talet, det var ju att utsättningsmetodiken ändrades. Under 80-talet då sattes det i huvudsak ut 2-årig smolt som fick gå nästan ett halvår i kassar, små kassar utspridda i skärgården. Jag jobbade själv med det där på 80-talet och då satte vi vid Rånö, Gålö, Finnhamn och Grinda. Hade vi kassar och satte ut 2 500 på varje ställe då. Såna. Men det där var ju mycket problem med det där och bland annat då hade vi ganska hög dödlighet på sommaren när det var varmt i vattnet. Så den där metodiken gjordes om, då hade jag slutat på stan. Så att från tidigt 90-tal då tar man istället årsungar som man sätter i kassarna på hösten och sen odlar man dem intensivt höst, övervintrar dem, odlar dem intensivt vår och så släpper man dem till midsommar när de är ganska precis 1 år gamla och är typ så där stora. Om man tittar på märkningar så var det otroligt höga återfångster på fisken som satts ut på 80-talet. Och det bästa året så låg det på 23%, vilket är jättehögt för en, liksom en laxartad fisk som man släpper ut i havet. Under senare år så har återfångsten av märkt fisk i princip upphört. Och det där är också kopplat till liksom, problem man har sett på både lax och öring i hela Östersjön, att det man kallar för post-smolt survival, alltså överlevnaden i havet första året, har minskat jättemycket, men den har minst, det finns en minskande trend från 90-talet och fram till idag då. Och det där är både de här kompensationsutsättningarna i Dalälven, Ångermanälven, i alla älvar, samma sak när det gäller finska utsättningar och det är samma sak när det gäller de åländska utsättningarna av öring, att återfångsten och överlevnaden på dem har försämrats. Och det vi har tänkt att göra då som ett litet annex. Ja, det här var på den tiden jag jobbade med det här. Här ser det ut öring i Stockholms ström, jag tror det är 1989 eller något sånt här. Inte riktigt lika stilig då. Vilket mätt det såg det Jo, som ett annex då till Retrout-projektet. För inom ramen för det ryms det ingen finansiering till utsättningar. Men däremot så kom det som en skänk från ovan. För muddringarna i Norviks hamn så är det utdömt sådana här fiskeavgift på 4 570 000. Som vi kan
kan disponera då till fiskevårdande åtgärder i Stockholms skärgård. Och det har vi tänkt använda då till att testa en annan utsättningsmetodik helt enkelt. Och då det vi ska göra där då, det är att ta vildfisk. För att det man har gjort då under alla år är att odla fisk. Och det finns jättemycket data som säger att odlad fisk, då blir den fisk man sätter ut efter några generationer väldigt, väldigt dålig. Det är beskrivet här, är en Hitoshi Araki, en vetenskaplig artikel som faktiskt publicerades i Science. Det här är fitness, alltså hur bra de här fiskarna är kan man säga, efter hur många generationer man odlar på odlad fisk. Och det är ju en ganska drastisk minskning. Och liksom, efter 8-10 generationer, då har de ingen fitness alls. Alltså det blir jättedålig fisk. Då tappar du fram med hälften. Hälften för varje generation. De blir dubbelt så dåliga för varje generation. Innehavet? Nej, det är inte innehavet heller, utan det är att de egenskaper den odlad fisk har, de är dåliga i naturen. Så att ju mer naturlig fisk man sätter ut, ju högre möjligheter har man att överleva. Så att det vi ska göra här då, det är att, eller det har vi redan gjort förresten. Vi har ju redan kört ett avelsfiske som gick över förväntan. Så nu har vi ungefär 35 000 rom inlagda i odling. Och de mår bra. 5 000 går hos Ola Öberg på Justerö och 25 000 går hos Peter Wimblad i Vidstena i skogen. Och målsättningen där då det är att odla de här hos Peter i hans jorddammar. Jag vet inte om ni som har erfarenhet av hans potentakefisk, så är det den finaste man kan få tag på. Liksom. Det går ut i regnbågarna, ser ju nästan inte odlade ut, det är jättefina fenor och sådär. Och han odlar ju med dem med källvatten, så att det är väldigt bra. Och då ska vi försöka odla dem då så att säga så dåligt som möjligt. Alltså ge dem ganska knackigt med foder och ha dem ganska glet. Alltså göra det så naturligt det går i en odlingsmiljö. Och då kommer vi att få ta att det blir högre dödlighet och att de är väldigt olika i storlek och sådär. Men förhoppningsvis då att de klarar sig mycket bättre när vi sätter ut dem i skärgården. Och avsikten är då att vi ska försöka sätta ut 30 000 per år i en femårsperiod. Med start då från 2020. Och hålla på då fram till 2025 med det här, sen är de där pengarna slut. Och 2025 då så tänkte vi oss att göra en utvärdering av det här. Då har vi ju tänkt göra märkningsförsök på 1000 stycken av den här varianten och 1000 stycken av den här spjutsundsvarianten. Och sen ser jag då hur det faller ut. Och sen 2025 då gör de någon sorts, vilken metod så att säga är bäst. Är det bättre att sätta ut färre fiskar med bättre kvalitet, eller är det bättre att sätta ut jättemånga fiskar med ganska dålig kvalitet? Känner inte du att du har ett underlag nog för det redan nu igen? Jo. Men det är några herrar som måste gå i pension och överbevisas innan de dör, eller? Ja. Ungefär så. Alltså, det är faktiskt mycket som hänger i luften som är hela Stockholms stads verksamhet, man inte riktigt vet. Alltså, jag vet inte riktigt. Nej. Idag är mycket av den odlingen som bedrivs i Spjutsund, den är ju beroende av Curry Eriksson som bodde. Men han är ju fan 80 år. Liksom. Och när han inte orkar hålla på med det, för det krävs en daglig skötsel, då vet jag inte riktigt hur det ska gå till. Börja odla fiskodlar också. Ja. Sen är det ju det också. Alltså, det kommer ju bli problem på sikt att få tag i potentakefisk. För att det är dålig lönsamhet och ja. Priserna har gått upp. Ja. Kraftigt. Ja. Och med den här sommaren som var, så är det ju många som har fått väldigt
söka tillstånd. Du måste tjata. Ja, jag gör det nu. Ja, nu ja. Inte förra året. Nej, men jag köper några ton saftfisk varje år. Så jag vet ju att priset har gått upp 40% i år. På grund av sommaren. Ja. Så. En fråga. Ja. ReFisk, hur har varit återfångster? Ja, bra fråga. Det har varit dåligt med återfångster. Alltså vi har ju märkt då i princip allihopa. Ja. Säkert 640 gäddor. Plus att vi körde en repris på flera av vikarna i våras också. Ja. Och återfångster från så att säga allmänheten. Jag tror det är 16 av 640 fiskar. Ja. Och ni själva då? Vi själva har fått... vad var det nu? Uppåt 50 är det, som vi själva har fångat vid återbesök. Och det är egentligen de som är de mest intressanta. För då har vi ju, då vet ju vi hur många vi har fått. Och hur många som är märkta, så då kan man ju räkna på hur många de är. Ja, det är så. Men det var intressant också, var det någon som var skadad i åttan och sådär som man inte trodde skulle fixa? Som ja. Man, så att det verkar lite häftig återfångst också. Ja. Vi har fått en som jag inte har läst av nummer innan kunde kasta i den. Ja, vad var det då? Eknöver fjärden. Okay. Jag tänkte bara höra med, alltså man fredade vikan här. Sälen ligger där på sig sen. Mm. Finns, kan man skjuta, ska ni skjuta dem? Alltså det är ju det, alltså, som jag sa, länsstyrelsen har ju, kan ju inte fatta beslut om skyddsjakt på säl. Utan det krävs ju att det krävs nästan att nästa regering, om vi nu får någon regering, fattar beslut om licensjakt på säl. Och det var jättenära i våras, men det blev ju inte så. Men jag tror att det finns inget parti liksom som är egentligen motsatsen. Och för att den skyddsjakt som är på gråsäl, den är helt kopplad till yrkesfiske. Så att det ska ju vara i områden där det bedrivs yrkesfiske och där det är yrkesfiskeredskap. Och den är liksom inte kopplad till fiskbestånden. Och det är dit vi måste. Jag fiskar mycket i Klagghamra. Nobarsund ligger ju 2-3 sälar och tar alla öringar alla hjälper. De köper ju upp alla öringar. Det är värdelöst. Alltså nu i Vitsån till exempel, som är ett av vattendragarna då i Rövetrautprojektet som vi jobbar med och ska göra mycket med. Där visserligen är det väldigt lite vatten nu i höst då, så att det har inte kommit de här flödena som normalt sett kommer den här tiden och fisken kommer upp. Men alltså jag har varit där och kollat bra många gånger, många polare som har varit där och tittat också, och det är ingen lekfisk uppe. Och jag fattar inte att inte, även om det är låga flöden, så jävla låga flöden är det inte. Och där vet jag ju att det är i Horsen liksom. Till den mål. Runda med skarven och Karlby och Pittagor som hittar nu från länsstyrelsen. Ja, vi kan väl göra så att vi snackar vidare så tar vi lite.